Vänern är Sveriges största och Europas tredje största sjö. Den bildades vid landhöjningen för 9000 år sedan då den skildes från havet. I Vänern finns det över 35 olika fiskarter och det är en av få sjöar i världen som har rent sötvattenslevande laxstammar. Vänerlaxen kallas relikt atlantlax för att den vid landhöjningen blev instängd och utvecklades till en rent sötvattenslevande stam. Det har funnits ett flertal laxförande älvar och åar i Vänern, men i nuläget finns det endast två laxstammar kvar. Det är Gullspångslax och det är Klarälvslax. Båda är kraftigt hotade på grund av vattenkraftsutbyggnad och annan mänsklig påverkan. Särskilt den vilda Gullspångslaxen riskerar att försvinna om det inte görs åtgärder för att förbättra förhållanden för dess överlevnad. Klarälvslax och öring finns i Klarälven både som odlad och vild fisk. I Klarälvens nedre delar finns även odlad Gullspångslax och öring, medan vild Gullspångslax och öring endast finns i Gullspångsälven. Min framtidsvision skulle vara att vi har genetiskt säkrade vilda populationer i älvarna och att dessa också tål ett visst uttag i sjön, att man faktiskt kan fiska på dem en del. Att vi inte är helt beroende av odlad fisk utan att det finns en vildfiskresurs att ta av som tål det. Det fiske som finns efter lax och öring i Vänern grundar sig på utsättningar av odlad fisk. Dessa utsättningar görs av kraftbolag som en kompensation för vattenkraftsutbyggnadens negativa påverkan på bestånden och fisket. Enligt vattendom ska det sättas ut 175 000 lax- och öringungar årligen. De utsättningarna görs i Klarälven och i Vänern. Vi har tre kategorier av fiskare i Vänern som fiskar efter lax och öring. Och en är yrkesfisket, och vi har husbehovsfisket och vi har sportfisket, så kallade trollingfisket. Det görs även utsättningar genom Laxfond Vänern och via fiskeklubbar som gör insamlingar för att sätta ut lax och öring direkt i Vänern för att få ett bättre fiske. Dessa utsättningar uppgick i slutet på 80-talet på över 200 000 smolt per år, medan det på senare år har varit mellan 50 000 och 80 000 smolt årligen. Ambitionen från Laxfonden är att fonden varje år ska sätta ut 90 000 smolt i Vänern. Laxfonden bildades 1988 utav kommunerna och länsstyrelserna runt Vänern med syfte att förbättra förutsättningarna för både sport och yrkesfiske efter lax och öring i Vänern. Den målsättning som vi för dagen jobbar med är att Vänern genom vår försorg ska tillföras ungefär 90 000 smolt årligen. I Klarälven och Gullspångsälven finns det även naturlig reproduktion av lax och öring. I Gullspångsälven är det mycket svaga vilda bestånd med ett fåtal fiskar som leker på de kvarvarande lekområden som finns nedströms det nedersta kraftverket i älven. Klarälven har fler vilda laxar och öringar som vandrar upp för lek. Och de fångas i fälla vid det nedersta kraftverket i Forshaga och transporteras sedan med bil uppströms förbi åtta kraftverk för att reproducera sig. Under de förutsättningar som vi lever i nu, med att vi har vattenkraft i älvarna och vi har ett fiskeintresse och vi jobbar med bevarande intresset, så ser jag ju att det är helt avgörande för att vi ska kunna hålla igång stammarna i Klarälven. Det gör att man har en fortsatt trap and transport. Vänern är känd för sitt trollingfiske efter lax och öring, och det arrangeras en hel del trollingtävlingar av fiskeklubbar varje år. Bland annat har SM i trolling körts i Kinnekulle åren 2017-2019. Många fisketävlingar i Vänern ser till att få in fångstdata och fångstatistik, vilket ger bra förutsättningar för förvaltning av fisket. Sportfiskarna har sedan 2014 en applikation, Fångstdatabanken, där sportfiskare kan registrera sina fångster och följa sitt fiske direkt i telefonen. Vid sportfiske efter lax och öring är det endast tillåtet att fånga fisk som är odlad. Det vill säga att den ska ha fettfenan klippt när den sätts ut som smolt.
Vild lax och öring har fettfenan kvar och det är så man kan skilja den vilda från den odlade. All fisk som ska tas upp måste också vara 60 cm lång för att vara tillåten. Just nu ligger vi och trollar på förhoppningsvis rätt plats med rätt bild. Det vet man ju inte än. 60 meter bort. Så gott det går. En liten ner och kolla den där. Inga problem med det. Tjusningen med trollingen, det är ju just vad chans på storfisk. På Vänern liksom, vi har goda chanser på en 8 kilos fisk. Det har vi precis här och nu. Det kan hugga en 8-9 kilos lax när som helst. Bara den känslan är ju rätt trevlig. Tre bra tips till någon som aldrig har trollat förut. Nummer 1. Åk ut med en som har trollat. Hyr en guide alternativt. Har du egen båt, gå in i din lokala fiskeaffär. Fråga efter tips på beten och platser så hjälper de dig. Och ta det försiktigt ut på sjön. Flytvästar, tänk på säkerheten. Det är inte bara i själva Vänern du kan fiska efter lax och öring. Det är också tillåtet att fiska i Klarälven där Forshagaforsen är ett av Sveriges bästa sportfiskevatten om man ser till fångst per fiskare. Att fisket är så bra just här beror på att kraftverket är det första stoppet för laxen på sin väg upp för lek i Klarälven. På sommaren, från den 20 maj till den 15 oktober, är fiske efter lax och öring nedströms Forshaga kraftverk endast tillåtet efter dispens från länsstyrelsen. Detta eftersom det egentligen är förbjudet att fånga lax och öring i älven då den ska ta sig upp till avelsfisket för att använda sig just avel eller för att transporteras upp till sina lekområden. Sommarfisket har speciella regler för att möjliggöra ett sportfiske samtidigt som det kommer finnas fisk för avel och upptransport, vilket är helt avgörande för att i framtiden ska finnas lax och öring i Vänern. Thank you.